Försäsongens mästare, Handbollsligan, presenteras av Svenska Spel, handbollens huvudsponsor. Fristads. Borga, bygg bekymmersfritt. Alingsås HK och Potatiskuppen 40 år. Idag är det handbollsrelaterat. De kommer att få använda bollen. De kommer att få använda klister. Och jag lovar, det kommer att smälla. Försäsongens mästare kan spelarna få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas i en fallande skala från 30 poäng till 2 poäng. Men nu är det dags för Patrik att förklara vad dagens gren går ut på. Vi står redo för gren 3. Det handlar om att skjuta så hårt som möjligt. Och vi som tittar mycket på handboll, vi pratar ofta om det där. Hur hårt skjuter de egentligen? Det tar vi reda på nu. Tre skott var, det hårdaste räknas. Som vanligt får man ta tre steg fram mot den sträckade linjen. Det är bara att dra till. Jag visar. Titta gärna på skottarmen. Ja, nu kan ju jag skjuta mycket hårdare, men en gammal axelskada gör att jag tar det lite försiktigt. Lugis Alfred Jönsson har trots sin ringa ålder redan hunnit bevisa vad han går för. Kanske är det här säsongen som hans Lugi går hela vägen till final. Från grunden är jag ju blå H43, men sen gick jag över och nu känns det, jag är stolt över att spela för Lugi liksom, och alla mina kompisar kommer därifrån och ja, så jag, det är skitnice liksom. Avicii, och det, jag får sån feeling när jag lyssnar på honom och när han sätter igång det högtalarna, speciellt när man ska tagga igång och spela handboll, och då är det jag går igång på mest liksom. Jag kan laga mat när jag väl vill, men det händer inte så ofta. Sen vet jag väldigt mycket skit, typ så här. Ja, vi var det billigast öl och sånt som man inte behöver veta liksom, men det Adam sa det innan teamet, Adam Tumba då, att du kan så mycket skit. Jag vet inte om jag är stolt över det eller inte, men jag kan det i alla fall. Jag gillar Mikkel Hansen väldigt mycket. Han är cool. Han känns så laid back när han spelar, och sen gör han liksom allt magiskt och sätter alla skott precis där de ska vara, och samtidigt som han är en cool person utanför. Han är liksom cool klädstil och han är liksom häftig. Och dansk, det är lite speciellt med dansk. Ja, jag får säga att föräldrarna är inte så att de har varit med mig längst. Och så. Men sen kan jag också säga Thomas som jag har nu i Lugi, det är ju den bästa tränaren jag har haft och kanske kommer ha, det vet jag inte. Men han har betytt mycket. Felix var med i AHKs guldlag från 2014, trots att han då bara var 17 år. Frågan är om Alingsåsarna får fira sitt nästa SM-guld redan i vår. Inför nästa säsong så det är många gubbar som går och många som kommer in, så det blir lite nytt. Men det kommer bli spännande, och jag tror vi har goda chanser att komma högt upp i tabellen i alla fall. Jag skulle nog uppfattas som en lite lugnare person. Jag säger inte jättemycket saker i onödan kanske. Så jag är väl den som behåller lugnet och kylan lite, skulle jag säga. Det är en mysig stad, mycket kaféer. Och så klubben är jättevälskött. Allt fungerar som det ska, det är inga problem eller så. Och så hallen tycker jag är hur bra som helst. Ganska nybyggd och så. Så jag trivs superbra. Det är Kim Andersson som spelar i Ystad. Han är otroligt rolig att kolla på. När han var som bäst så var han roligaste i världen att titta på, för han har sådana passningar och sånt skott, så det är nog Kim i så fall.
Marcus Holmén är målvakten som sedan förra säsongen med sina 199 centimeter vaktar stolparna för IFK Skövde. Ja, det var bättre som målvakt än utespelare helt enkelt. Och det, ja, jag kände att jag hade en talang för det. Och orädd. Jag tycker bara det är roligt att ta bollen och alltid gjort och egentligen inte känt av smärtan och när det gjort ont. Utan det, nej, det, är inget, det har inte varit något problem överhuvudtaget. Nej, jag gillar ju inte ormar liksom, men det är ju ingenting jag är rädd för. Jag gillar ju att dricka kaffe, så att gå och ta en fika med någon polare är ju väldigt uppskattat. Ja, det ska vara utan mjölk och utan socker, och, ja, bara svart. Och sen ska det vara en god bakelse eller en liten bulle till eller något sånt. Jag jobbar på förskola. Det ger mig väldigt mycket glädje måste jag säga. Jag älskar verkligen barns ärlighet. De säger precis vad de tycker och tänker, just det här, du ritar fult och ja. Och sen så var jag ute och spelade lite fotboll. De är 3-5, de som jag jobbar med. Jag älskar leka och busa med dem, så att det är bara roligt. Lose yourself med Eminem. Såklart. Men ja, den har jag i stort sett själv lyssnat på inför varje match, så att den är given. Det sägs att det svänger om Bajen. Det svänger i alla fall om Patrik Fahlgren som vann skytteligan med sina 193 mål i grundserien och blev utsedd till handbollsligans mest värdefulla spelare. Nej, det är ju superkul att spela Hammarby. Framförallt kulturen och det som är kring Hammarby, det är ju liksom något helt originellt tror jag i Sverige med den historien, de fansen och det som är här på hela Södermalm som vi är nu. Det är superkul faktiskt måste jag säga och jag tycker att våra fans är de bästa i ligan. Vi har någon sån här guide nu. Gamla stan är ju trevligt. Allting kring vattnet, slottet. Sen ute i skärgården tycker man ska ta sig. Gröna Lund om man gillar det, varför inte? Jag har ett företag som jobbar med idrottsförsäkringar. Ett som jobbar med fastigheter i Spanien. Ett som jobbar med social media. Och varje dag är helt unik. Det kan vara allt från att strula med krångliga försäkringsvillkor till att välja kakel till ett kök i Malaga till att tänka ut vad som är bäst innehåll på Instagram, vad vet jag. Sen gillar jag att spela paddel, gillar att spela golf, gillar att grilla, hitta på grejer. Ja, dygnet tar ju bara 24 timmar, det är det som är problemet. Men man får försöka, allt går om man vill, tänker jag. Alltså, man ska inte begränsa sig bara med liksom olika ramar och grejer, vad det borde vara och det borde inte vara, det bara köra. Nej, absolut inte. Jag är kvällsmänniska, jag hatar månader, allt som har månader att göra, hela förmiddagen egentligen. Kan inte jobba, kan inte göra någonting. Fungerar knappt. Nu har en liten bebis hemma, han går upp vid 6:30. Det är liksom bara att tugga i sig. Men det är klart, jävligt mycket kaffe och några timmar senare så börjar det komma igång. Kvällen, det är då jag funkar. Det är då min hjärna börjar jobba. Och jag tycker alla ska jobba kväll istället. Så är spansk, tänker jag. Siesta på dagen, så vid middag, så kör vi på kvällen igen. Men det, jag jobbar för att trycka in det i svensk kultur. Det känns tungt, men det kanske går. Seger till Robin Andersson Dickfors och Eskilstuna Guif. 116 km i timmen var det hårdaste skottet och det gör att Robin klättrar till en andra plats i totaltabellen där han skuggar William Bogojevic som fortfarande leder med 6 poäng. Det var del 3 av försäsongens mästare, skotthastighet. Jag undrar om ni hade rätt när ni satt där hemma och tippade på hur hårt skjuter de egentligen. Hur som helst, det är ett avsnitt kvar. Mycket kan hända i tabellen. Nästa avsnitt, ja, då ska vi kora försäsongens
mästare. Hoppas ni hänger med oss då.